1897 lanserar Peter Schwarz snusfabrik i Norrköping Röda Lacke. Det ska bli mer snus senare i den här filmen. Men jag står med ett folkblad här. Familjen Schwarz satsade även på mjöl. Och det här är från Norrköpingsutställningen 1906. Och det står här i folkbladet att den här utställningen blev en succé. 350 000 besökare. Jag har precis fått 350 000 visningar på en film som jag la ut på TikTok för några dagar sedan. Man ska ge folket vad folket vill ha. Och vad vill folket ha? Björn Borg-kalsonger naturligtvis. Jag tror kanske det är många som redan har sett den här filmen på TikTok. Men för er som inte har upptäckt att det är ett nytt årtusende så ska jag visa den här filmen nu här på den här YouTube-kanalen. Ett staket! Vad trärligt det är med staket! Tur att det finns allemanshål. Vet ni vad ett allemanshål är? Jo, det är ett hål i staketet. Här har vi ett allemanshål. Och när man hittar ett allemanshål, då kan man krypa in genom det hålet. Så det gör vi nu. Nu har jag krypt igenom allemanshålet. Hitta en grej! Precis vad jag behöver. Vad jag är ute efter idag. Ett par Björn Borg-kalsonger naturligtvis. Det är det jag är ute efter idag. Och det hittar jag genom att krypa in genom ett allemanshål. Så om ni får syn på ett allemanshål, kryp in och kolla om ni hittar några Björn Borg-kalsonger. Jag bryr mig inte så mycket om hur många visningar jag får. Får jag fler än noll så är jag nöjd. Det är mitt motto. Julbocken jävlas igen. Kapitalisterna har förstört hela mitt liv. Höghatt betyder pengar. Keps bars enbart av drängar. En dräng som går runt i en keps. Sakta men säkert krymper jag ihop till ingenting. Jag sitter mest och dricker Red Bull och läser Herman Hedning hela dagarna. Och det är säkert så livet slutar för många. Man sitter med en Red Bull och en Herman Hedning-tidning. Desillusionerad, uppgiven. För julbocken jävlas igen. Men vi ska titta på något helt annat. Något som är oerhört viktigt i många människors liv. Jag har haft besök av en av Sveriges främsta experter på snus. På den nya tidens snus. Vi är väldigt många som inte kan leva utan snus. Jag håller på med en film om snus. Vi ska få se lite klipp från den här snusfilmen. Blandat med lite andra saker som jag har hållit på med. Julbocken. Ja, julbocken har jävlas igen. Nu kör vi. Årets första Kat Karlsson-film börjar med ett litet återbesök. Häradsviken heter det här stället. Och det finns en film på min kanal som jag gjorde för kanske 5-6 år sedan. Som hette Hushållerskans hus. Men jag är bara här för att se vad har hänt med det här huset på de här åren. Har det förfallit ännu mer? På den här sidan var det en utbyggnad. Och den har de rivit nu. I det rummet har jag varit inne. Tapeterna har verkligen börjat flagna på väggarna här. Lite spår av röda tapeter kvar där uppe. Ja, det är snyggt det här va? Ytterdörren är väl igenskruvad. När jag var här hade jag haft några sådana här Red Bull-aktivister och dragit loss dörren så jag kunde smyga in och titta. Här borta där fanns det ett utedass och ett skyddsrum. Esko, vem är det? Känner ni Esko? Hej på dig, Esko! Esko? Ja, tjena, tjenare Esko! Här på sidan var det som en betongbunker när jag var här 5-6 år sedan. Tanten som bodde i huset här på andra sidan brann ner någon gång på 1950-talet tror jag. Tror till och med hon brann inne. Var det så illa? Får vi kolla upp lite närmare, men jag tror det var en tragisk olycka en gång i tiden. Men här hade hon en liten betongbunker. Hon var väldigt rädd för åskan. Så här sprang hon och gömde sig i den där bunkern där åskan gick. Och den har de lyckats riva. Och så var det ett väldigt jobb och kostade mycket pengar. Men nog kunde de kosta på panel på sidorna på det här huset.
Det här är ju ett gammalt kulturhus. Här bodde hushållerskan till en överklassdamer. Ett sånt här hus borde få ha ett bättre öde än att stå och förfalla så här. Och nu frågar väl någon, vem är det som sköter husen så här illa? Det är Norrköpings kommun som äger det här huset. Det är mycket besparingar nu, så att panel till det här gamla huset, det är nog inte att hoppas allt för mycket på. Vem är du? Det är jag som är Esko. Om jag skulle ta och börja kalla mig för Esko Karlsson. Jag står här vid ett gammalt förfallet hus. Jag skulle ha lite nya tapeter och lite panel. Här sa jag inte att jag hette Esko. Jag har köpt en villa av en kille som heter Esko vid spanska solkusten. Så här ser den ut. Det är inte mycket man får för pengarna nu för tiden. Om jag är helt nöjd med min villa. Jag är inte ens halvt nöjd. När jag får tag i den där Esko blir inte roligt för. Jag kikar till. Och Esko, han kom åt skumbanan och drack Red Bull. Ringa snuten. Han kastade handskarna och sprang. Nu fortsätter vi lite här hemma. Esko, honom ska han få tag i. Men nu ska vi prata snus. Kronan, det här är riktigt snus. Det nya som de har i påsar, vet du. Det är som att dricka Red Bull ur en nappflaska, vet du. Den där som står trocka på, den ser väldigt speciell ut. Ja, vi har en, här har vi en originell publicering av trockan som kom ut där vid 22. Det är ju med XQS här. De, ja, förstås. De la ju ut en trocka snus som blev väldigt limited edition, va. Och den slutade med sin originella packisering för att den fick inte ha det av Trocadero. Nej, Trocadero, de vill inte bli hopblandade med sån här påsnus, ja, det. Aj. Kan jag förstå. Så då jag tog och köpte en sån här, för jag såg någon som hade köpt en stock och då köpte jag för 100 kronor. 100 kronor, för en dosa, alltså 100 kronor. Ja, och det... Så sparar jag den i frysen nu i 2 år, bara för att kunna testa den här originella. För de har ju bytt namn nu på den här till Orange Apple eller någonting för att inte bli stämda. Men det är ju samma smak i princip, va? Så att den där, den är värd en hel del idag. Ja, ja. Det finns nog inte så många i hela Sverige av den där, ja, den dosan. Här. Speciellt inte sådana som har snus kvar. Nej. Det där vill jag prova sen jag... Staket, vad trärligt, vad trärligt! Och kolla ett allemanshål! Världens största allemanshål! Då måste jag bara gå in och leta Björn Borg-kalsonger! Det går inget bra idag, det är nog inte Björn Borg-kalsongsäsong just nu. Men där hittar jag något, jag får hitta något annat istället. Precis en sån Volvo som jag behöver i mitt liv. Jag kan vara utan Björn Borg-kalsonger idag. Blir en Volvo istället. Jag är jättenöjd med min nya Volvo tack vare alla biltillbehören som jag fick med. Här är biltillbehören. Massvis med biltillbehör. Och en Volvo till. Då har jag 2 Volvo. Och Renault Laban. Då har jag 2 Volvo och en Renault Laban. Vad bra, vad bra. Kolla in backspegelns placering och kolla in paraplyväxelspaken. Drog man i. Vilken grej. Och en Saab också. Nu kan jag öppna bilfirma. Inga Björn Borg-kalsonger. Så kom ihåg det, om ni ser ett allemanshål, in och leta bilar. För det är lågsäsong för Björn Borg-kalsonger just nu. En lågsäsong. Jag tror vi går över på själva provningen av snuset. Tråk. Kanske, det låter ju spännande, ja. Att få prova en trocka snus. Det är ju trocka, det är originalet, det vill säga. Har ju varit djupt fryst i 2 år. En sån här kan vara värd en 1500-2000 kronor när jag stoppar in nu. Här inte. Det smakar som den har legat i en Trocadero-flaska i 2 år. Jag har ju både testat originalet och sen den kopia de gjorde senare som ska ha samma smak. Men jag kan faktiskt säga att jag känner en viss skillnad på det här och den som senare kom ut av XQS. Den här har mer kolsyra tendens i sig. De fick aldrig till det där som originaltrockan hade i sin uppföljare. Som jag får leta
Vad jag letar efter? Det vet jag inte. Jo, det vet jag. Jag är ute och letar efter en gul skylt. Där är han! Där är han! Nej, det var inte den jag letade efter. Men här är det. Den här måste det vara. Det var inte den. Fel igen. En gul skylt ska det vara. Det får inte vara vilken skylt som helst. Där är den. Där är det. Det är den. Nej, det var inte. Det var inte den heller. Jag tyckte först att det var en gul skylt. Men den är ju blå. Nu börjar jag känna igen mig. En snöhög. Såklart att den gula skylten jag är ute och letar efter är bakom snöhögen. Ja, det här är ju inte klokt. Det är någon som varit och snott den gula skylten här. Vad står det barna kvar? Vart och skruva den än? Där visar jag suttit en gul skylt här. Och den såg ut så här. Då förstår ni varför den blev stulen. Attraktiv grej att ha i baksätet på raggarbilen förstår. Den där lilla burken, vad är det, något man stoppar i näsan eller? Det är Oliver Twist, det är tuggtobak. Som sagt, man tar som russin så här smakare, man tuggar lite. Ja. Så här, det är rå tobak. Den här tar man i näsan. Tar man i näsan, ja. Snifftobak. Men du har provat, du har stoppat i näsan alltså? Ja, jag har stoppat i näsan båda. På båda sidorna samtidigt? Ja, jag har en Velo här. Bara 10,9 milligram, men det finns ju ändå upp till 200 milligram. Och börja med något som inte har så mycket milligram. Så jo, jobbar man så uppåt och till slut är man på 200 milligramsnivån alltså. Ja, jag blir riktigt upprörd när jag står och håller i det där röret. Nej, nu ska jag berätta vad jag håller på med. En dag i november förra året åkte jag till Stockholm. Och när jag satt på tåget och tittade ut genom fönstret, för att se en gul skylt. Så är det den jag är ute och letar efter. Och den finns någonstans mellan Stockholm och Norrköping. Någonstans måste man ju börja leta. Så varför inte på den här raggarvägen? Här är det nog. Eller också är det inte här. Det kan ju bara vara på två sätt. Jag har nog gått helt fel. Kat Karlsson, nu har du haft den inne ett tag. Vad känner du? Ja, tar rätt så hårt på något sätt. Ja, det nästan bara smällde till där Trocadero-snuset. Alltså. Den här kommer jag in en vecka eller två. Ja. Det är ju med att den är så värdefull. Den här skylten är visserligen gul. Men det är inte den. Det är inte den. Närmsta masttipp Årberga. Jag som hade tänkt kasta av med min kakkartong. Ja, vi som lever i denna moderna tid, vi ställs hela tiden inför nya problem. Men nu ska ni få ett tips av mig. Om ni har köpt en låda med gillekakor och tagit den sista kakan och står där med kartongen, vad gör man då? Ja, man stoppar in den bakom barken. Låter det konstigt? Det är väl inte så konstigt. Titta här. Jag tycker det är en synnerligen kreativ lösning. När man har ätit upp sina kakor, då vill man ju inte gå och bära på en kartong, en tom kartong, en tom gillekakkartong. Vem vill gå och bära runt på en sån? Men då stoppar man in den bakom barken. Så vad gör man? Sån här snus som jag kallar riktigt snus, det är inga som använder det nu. Ja, det är ju mest hipsters i så fall. Hipsters, är det några speciella sorts skumma figurer som drar runt på gatorna? Ja, eller? Sån här Kat Karlsson-fans. Ja, sådana. De vet jag kör lite löst. Ja, de vet att det är det som gäller. Ja. Hipster, ja. Ligger det något här längs järnvägen? Vad är en hipster här? De strör saker omkring sig, de här hipstrarna. The Green Edition kaktussmak. Vad är det sånt här hipstrarna går och dricker, vet? Vad gör de när de har druckit färdigt då? Då gör de så här. Hipsterfasoner är det, vet du. Gillar inte det här riktigt. Så jag tar tag i de här hipstrarna, vet du. Jag känner många bodybuildare, vet du. Det blir synd om hipstrarna när bodybuildarna får reda på vad hipstrarna gör i skogen, vet du. Här då, vet du, det här är ju inte klokt. Det är inte klokt alltså, som jag brukar säga några gånger varje dag. Hipsterfasoner, alltså en gammal rostig ölburk. Jag ska snacka med bodybuildarna om det här. Nu blir det allvar alltså. Nu blir synd om hipstrarna, vet du. Nu är det färdigt för dem. Jag sitter så fint när Trocaderon så att frågan är om jag hinner testa någon mer här. Jag är ju lite inne på, man kan ju ha en Trocadero in och sen köra parallellt. Prova en sån samtidigt. Vad är det jag ska stoppa upp i näsan nu då? Jag kan visa här om man öppnar. Kan man lätt göra. Det är lite hårt så här, men jag ska se här. Här ser du.
finmalen. Nej, jag vägrar. Det där, sätt på locket i... Lukta på den. Ja, det kan jag göra. Luktar lite mint så här. Oj, oj, oj. Det känns som att man lika gärna kan stoppa upp en halstablett i näsan. Ja, jo, det... En vikblå eller någonting. Men du kanske vill visa hur man hanterar. Jag visar, jag kan testa den här. Kanske är lättare att kunna hälla upp. Det är exakt samma sak som den där, men det är i annan paketering vill säga. Ja. Då gör man så att man stoppar den mellan tummen och pekfingret här på den här lilla delen här. Ja. Och då tar man lite klick så här för att kunna få en liten mängd... Ja, kanske så här. Så där, oj då. Inte mycket alls. Intressant. Och då tar man så här. Och stiffar man in det. Så har man det i näsan. Och sen om man spottar man brunt så. Ja, det lät ju bra det. Ja, den ger en väldigt rolig känsla gör den. Men det tar man lite då och då sådär. Favoriten som heter Velo kanske då? Eller ja, den som du har fastnat för? Ja, jag tar den lite mer än vad jag vågar erkänna. Här åkte jag alltså med tåget och tittade in bakom ryggen på mig. Fick se en gul skylt. I alla fall får se en grå låda där borta. Det är ju bättre än ingenting. Det är det väl. Åh, kolla! Här är den gula skylten. Nej, var nog inte den. Sitter ju på baksidan på det här skåpet. Det går ju inte att se rakt igenom ett skåp. Oj, det var en snygg tall. Oj, oj, oj. Vilka spiror. Det här var en riktigt bedårande tall. Fullt ut lika underbart vacker som Gunilla Persson. Tycker du inte det? Om det nu går att jämföra Gunilla Persson med en tall. Men det gör det väl. De har väl många likheter. Eller är tallen lite snyggare rent utav? Ja, det är en smaksak. Det är en smaksak. Vad är det här då? Vad kan jag ge mig på? En hipsterburk. Jag tycker det är bättre att kronofogden går och samlar hipsterburkar än att plocka av Gunilla Persson alla hennes smycken. Ska Gunilla Persson gå och ha sådana som örhängen, hipsterburkar i öronen? Stackars Gunilla Persson. Ja, man vågar inte erkänna hur mycket snus man tar. Men... Nej, det är väldigt fascinerande produkter. Det måste vara lättare att sova med portionssnusen med sån där snus. Ja, jo, det är det. Man sover bättre på lössnuset. Ja. Det rinner mer det där i... Ja, det här, det är ju olika det vill säga, men den här till exempel XQS, de sätter sig väldigt hårt. Och så är det ju, de kanske rinner mer dock, men Velo, de håller sig kvar. De är torra fast effektfulla. Jag ska gå en liten bit till mot Stockholm. Kanske uppåt Södertälje. Men jag ska ta tag i den där gula skylten. Jag ska bara ha det liksom. Jag fortsätter. Jag måste ju vara Södertälje station. Eller också en annan station. Jag kan bara vara på två sätt. Men jag skulle ju inte längre. Ja, nu här är den. Den där gula skylten måste det vara. Det är det inte. Det är inte den heller. Här är den. Det måste vara den här. Det måste vara den här jag såg. Vilken underbar känsla att till slut få hitta den här gula skylten. Fast det var inte den här. Den jag såg var större. Men den är gul i alla fall. Kanske får nöja mig med det här. Så länge. Jag är ju snart i Södertälje dessutom. Vi ser att det är den här gula skylten tills vidare. Jag får trösta mig med den här lilla skylten. Till jag hittar den här stora som stod någonstans här. Så det kan bli. Vad tråkigt det här är. Vad jag lyssnar på för musik. Jag lyssnar på Fröken Snusk förstås. Vad lyssnar jag på mer? Jag lyssnar mer på Fröken Snusk. No sugar. Quiet drink. Här går de och klämmer hipsterna så de får för. Där åkte den vet du. Nu måste ni väl ändå förstå att jag kan inte gå och städa upp efter hipsterna. Hur skulle det gå? Skulle jag behöva en lastbil med mig? Bodybuilder, vi gör pulversås av hipsterna, vet du. Gör de. Nu går jag längs Nunnebanan. Rälsen är borta. Början av 1900-talet kom det några fjärilar, nunnefjärilar. Och de började äta upp alla träd. För att avverka så snabbt som möjligt byggde man en järnväg nerifrån Bråviken upp till Viro, tror jag, sluta. Och det är Nunnebanan, och den går jag på. Väldigt fin. Långt att gå från Bråviken upp till Viro. Men när man har cykel kan man nog köra hela den här biten. Nu är det några hipster som har varit och kastat något här längs Nunnebanan. Vad är det här då?
Jag suttit på ett par hipsterglasögon. Ramlar väl av, vet du. De kan fälla ut öronen, de där hipsterarna, vet du. Så skacklarna på glasögonen bara ramlar där, vet du. Vilka grejer, vilka typer alltså. Fälla ut öronen. Jag kan inte ens vifta lite grann på mina öron. Hipsterarna, vet du, de fäller ut öronen. Om du hade haft en dosa med 200 nu, så hade du känt att det här är verkligen mycket nikotin. Ja, det hade jag känt. Du tror inte att du vågar med en sån här? Jo, det gör jag. Okej. Okay. Den kan väl ha på andra sidan. Ja, en pelikan kallas det då. Kallas det för pelikan? Ja. Har på vardera sida så här. Ja, det luktar som viksblå där med. Ja, men den lägger vi på andra sidan. Då kan jag ta en samtidigt. Den kommer att bränna lite. Ja, nu känner jag mig nästan överstimulerad på något sätt här. Vi får avvakta lite och se här, ja. För det kan ge en riktig effekt nu, kan jag säga. Jag har ju varit med ett tag på den här banan, så att jag har väl en viss motståndskraft, hoppas jag. Det är bra också att kunna visa att man kan tåla det ungdomar har. Ja, det är klart. Jag som pratar så illa om det här snuset som säger att det är som att dricka Red Bull ur en nappflaska. Ja. Jag blir rätt så tyst nu, känner jag. Jag förstår det. Lite väggprydnad också. Ja, riktigt fint. In i den här gamla byggnaden. De här färgerna speglar sig i historiens mörk. När jag var i övre tonåren var raggarna i Finspång taskiga mot mig. Men då när jag kom och skulle åka ut med min bil, var framsätet borta. Fick sitta på golvet och köra. Och hur bra gick det här, vet du. Och Finspångs raggarna, de stod och pekade och skrattade där och jag satt på golvet och körde Opel Kapitänen. Och titt, här ligger mitt framsäte. Och raggarna har slängt upp och ner. De har slängt framsätet upp och ner, Finspångs raggarna. Så dant. Så akta er för Finspångs raggarna. De är inte lätta att ha att göra med. Vet du, du. Börjar knottras under hatten på något konstigt sätt här. Det är ju som ett levande experiment, nu kan man ju säga lite grann så här. Ja, det är jag. Ja. Ja, det är sånt här, men det är ju en passion här. Det är ju en livsstil. Ja, en livsstil, verkligen. Ja. Om jag skulle åka till en öde ö, fick välja på att ta med mig en falukorv eller en dosa snus, då skulle jag ta med mig en falukorv. Nej, det skulle jag. Nu säger jag fel. Jag tänkte fel. Då skulle jag ta med mig en dosa snus. Exakt. Ja, tänk det, så man kan tänka fel ibland. Falukorv. Ja, nu är det dags igen. Kolla här. Falukorv, 26,90. 26,90. Kat Karlsson. Du måste bli medlem så du kan köpa falukorv. 26,90. Mitt mål med det här, det är ju klämma en 200 milligrammare. Ja, det blir slutmålet. Slutmålet är det. Men någonstans här i livet måste man börja. Mm. Och 10 milligram var en bra början på det här. Ja, det tycker jag. Ja. Vad jag äter, jag äter det jag alltid brukar äta varje dag. Man ska inte krångla till och hålla på att variera massa grejer. Utan man ska äta Karins lasagne från Dathgård. Vad ska man dricka till det då? Red Bull naturligtvis till Karins lasagne. Vad skulle man annars dricka? Karins lasagne och Red Bull. Oöverträffbart. Är det meningen med livet? Leta efter en gul skylt. Ja, det är klart det är det. Hittar man den gula skylten har man också funnit meningen med livet. Då ska jag ta avrunda den här filmen. Kanske blev lite rörigt fram och tillbaka. Men i nästa film ska jag åka med tåget från Norrköping upp mot Stockholm och filma med min kamera för att se om jag får syn på den där gula skylten. Så håll ögonen öppna efter den filmen också. Ta nog ett tag innan den kommer, men den kommer. Var så säkra på det.